erkänt skicklig domare. Han var med i världsmästerskapen. Jag såg honom döma en match i Rosario mellan Argentina och Peru. Argentina vann med 6-0. Och han dömde i cupvinnarcupen för 3 år sedan när Anderlecht i Bryssel vann i West Ham med 4-2. Observera, det var 2 hemmasegrar. Matchen har börjat. Men den ska börja en gång till. Där. Malmö FF alltså i de något mörkare tröjorna, himmelsblå färgen, och Avsta i helvitt och lite violett. Jag kanske nämna också att det har varit lite magsjuka faktiskt i Malmös lag. Vi vet ju Ronald Åhman i Djurgården och vår egen i Göteborg, Ole Nordin, ligger hemma. Tydligen har landslaget ätit något olämpligt. Malet kött ser de själva i Ryssland, och Erlandsson och Jan Möller i natt har fått en viss. Men de kan spela som tur är. Vi skulle hoppas att de inte satt ner krafterna för mycket. Ja, det var unge Kinvall som drog upp ett anfall på vänsterkanten. Kinvall, den yngste spelaren på planen, nummer 11, som har bollen där och inte når riktigt fram. Kropp har silvbröt. Och här är Kent Jönsson, en av de färskaste i A-laget, som skötte så mycket fint i Wien. Han alltså är innerback tillsammans med Roy Andersson. Det blev alltså 0-0, första mötet i Wien. Blir det 0-0 här också, då blir det en förlängning på 2 gånger 15 minuter. Så det då fortfarande 0-0. Ska matchen avgöras på straffsparkar. Blir 1-1 så går österrikarna vidare tack vare mål på bortaplan. Selvin. Selvin är väl den spelare som har gått mest framåt av samtliga Malmö-spelare sista tiden. Och var han som la in den liran som plockades ner av Baumgartner. Malmö FF har slagit ut franska mästarna Monaco, sovjetiska mästarna Dynamo från Kiev och de polska mästarna Wisla Krakow. Och Austria har gått vidare via Skodra från Albanien, Lilleström från Norge och Dynamo Dresden. Där är Roy Andersson. Och tidigare bröt Roland Andersson. Och här är Jan Möller som debuterade i det A-landslaget i Sovjet för en vecka sedan. Och skötte sig bra, fast det blev stryk där med 2-0. Magnus Andersson och Roland som
Staffan Tapper, nummer 6, gjorde en jättematch i Wien. Österrikes Libero, nummer 3, den snabbare, den kanske snabbaste av alla spelarna här, Erik Obermeier. Han följer sällan med upp i anfallen. Han är mest Libero bakåt, det finns ju sånt också. Ja, just det. Man ser tydligt här redan i matchupptakten som man kunde förvänta att Austria nöjer sig med att än så länge dra tillbaka sitt lag till egen plan halva i stort sett. Och framförallt markera väldigt i djupled så att inte Malmö får några raka bollar att springa på. Servin ut till Kinnvall, men före kommer, ja, Kinnvall är där. Erlandsson. Servin, Erlandsson. Och så heter just den snabbe Obermeier. Åh, en sån miss av Josef Sara. Och här kommer Roland Andersson. På inkastet. Det har gått 6 minuter. Malmö FF i blått. Avstå i helvitt. 0-0. Magnus Andersson, Servin, Aida, det var, ja, det blev farligt, det var fint skut på bollen. Men det var nog inte meningen att bollen skulle komma så nära in på målvakten. Ni ser här, Magnus fint spel till Servin. Och det betyder matchens första hörna. Från höger, Magnus Andersson. Tapper. Ja, och där börjar de spela på styrning här. Som man har sett i ishockey hela tiden. Alla FF-are, ni vet att Bosse Larsson inte kan medverka på grund av skada och operation. Kanske är tillbaka till hösten. Anders Ljungberg. Och en fin boll, men det är offside. Larsson. Erlandsson var bäste svensk i landskampen mot Sovjet, säger ögonvittnen som var där. Kinnvall är mycket med i spelet. Här får han en frispark. Och här ser vi Harton och Todde Jönsson. Läkaren. En spark. Jaha. Magnus Andersson. Det är offside. Ja, det måste vara offside. Matchens första riktiga farlighet. Målvakten missbedömde nog bollen lite grann. Han hade ju 2 Malmö-spelare framför sig. Och synd att ingen var med på att han tappade bollen. Redan. Ja, det var annars en sån där situation som gjorde för Servin. Tapper. Kinnvall igen. Thank you.
Prohaska som är igång. Börjar dribbla bakåt. Det gäller för Malmö att hålla ett öga på Prohaska. Nu är han väldigt dribblingsvillig och så länge han håller på där på mittplanen så skapar han ju inga farligheter. Men det är klart att det är skillnad från Malmö som har en par killar som kan just hålla i spelet i Staffan Tapper bland annat för Skatt Ljungberg. Så är Austrias spel mycket uppbyggt på att just Prohaska ska ha hand om bollarna helt enkelt. Transportera upp dem i anfallet. Det kan man väl tycka är lite konstigt kanske ibland. Men så är det lite kontinenten. Det är ofta en stjärnspelare som ska... Andersson. Och en lång... Befriande stark. En väldigt fin nick av Roy Andersson. Baumgartner. Norrback. Ibland i landslaget. Sex stycken av de här var med i VM i Brasilien. Ni vet att det gick bra för Österrike. Gick fram bland de åtta bästa. Slog Sverige med. Möller rädda från hörna, nej. Bollen är över linjen. Och det är Austrias första. Mycket bra av Servin. Så kommer Tapper, har Roland Andersson bredvid sig. Förvånansvärt att se Austria vid den här hörnan vi såg nu så hade man fyra man framför mål, vilket är väldigt lite. De hade att kämpa mot sju Malmö-spelare. Man är tydligt ute här för att i första hand försvara sig och hoppas på någon flyktträff helt enkelt. Malmö har flyttat upp spelet lite grann nu. Det ger naturligtvis, vi ser här, möjligheter till kontringar så att de måste ju vara vaksamma hela tiden. Men hittills har det inte varit några chanser att tala om. Bra, Janne Möller. Efter... Roland Anderssons första lilla miss, då blev det farligt genast. Tapper. Tar det lugnt Puskas. Han har lätt att förirra sig ibland, Anders Ljungberg. Fel och temperament på den blir för hårt. På varningar och gula kort. Det är en i Malmö FF som har det, ett sådant. Det är Staffan Tapper som lägger frisparken. Magnus Andersson gick upp och nickade utanför. Fem österrikare har gul kort. Och ett andra gul kort innebär i så fall uppstängning från kommande match. Åh, en sån snygg skarvning av Schachner. Och fyran där är Proposil. Och Selin, han... tacklar till sig ett inkast. Han är fräck, Tore, och han börjar matchen i samma stil som han höll på i 90 minuter i Wien. Han är väldigt både frän och kan skjuta och springer väldigt mycket, men det ingår i den här Malmö-taktiken att anfallsspelarna ska få checka så mycket som möjligt och ligga på. Prohaska. Tvingas att spela bakåt. Thank you.
Larsson till Paris. Där finner den situationen och det är frispark förstås. Halvtimme nu. 0-0. När Österrike har frispark så haska ut till Gasselich. Men det gör ingenting. Linjemannen är väl med på musterna. Det var faktiskt offside den här gången. Men det såg lite otäckt ut. Ja. Vi ser det här en gång till. Och jo. Det var nog en halv meter offside, va? Ja, det var det säkert. Det räcker ju att man är jämnbredd med försvararen för att det ska vara offside. Det var kort och väl. Eller är lindad kring vänsterbenet. Små blessyrer, det är ingen allvarlig skada. Men som ni hörde så berättade Bo Kindvall att han och Erlandsson har haft magplågor i natt. Matförgiftade, men tydligen i god form här ikväll. Båda två har gjort fina insatser så här långt. Bra tapper. Baumeister. Bollen, men de vinner ingen mark. Flickan är tekniskt skickliga som vi ser och duktiga passningsspelare, men precis som du säger Bengt så händer det ju tyvärr inte mycket. Man går gärna tre steg bakåt och ett framåt. Ja. Det gör ju att matchbilden har blivit att båda lagen har varit en ganska trevande match hittills. Man har inte kunnat vaska fram några direkta chanser. Erlandsson och Kindvall kommer bra överens där tycker jag på vänsterkanten. Det är Möllers boll. Kross till Schachner. Där måste du fram Roland. Bra. Schachner försöker lobba över sig själv bakåt, men fick tåträff och bollen gick rakt fram och död. Roy Andersson, lång boll. Och en ännu längre boll bort mot Kindvall från Tapper. Och Baumgartner räddade fint från hörnan. Början här Ove, att den som kanske mesta framstegen här så såg bland FF-arna i Stervinen, då glömde jag ju Erlandsson. Ja, givetvis. Han är väldigt duktig och som du har sagt där Bengt Erlandsson och Roland Andersson, backarna här, har börjat matchen väldigt bra. Ingmars styrka är just att komma upp ut efter linjen och han är väldigt kvick och snabb och stark också för en del.
som började som ishockeyspelare i Skåne, Glimåkra, och var med i TV-pucken och var duktig. Nu satsar han på fotboll. Specialister, och nu när Kristensson har slutat har de egentligen ingen, va? Nej, det skulle väl i så fall vara Puskas Ljungberg och Staffan är väl ganska så duktiga. Men det är klart, en sån som Tore Servin ska man inte underskatta, trots att han inte är så lång. Han kan även han komma upp bra i luften. Men några utpräglade specialister, det har du rätt i, det har de inte. Ja, Majsson spelar bakåt. Det är 0-0 på Malmö stadion när det har spelats i 36 minuter. Malmö FF i de mörkare blå tröjorna. Och där får Schachner en boll att springa på. Det är Prohaska för Esterman, så kommer Schachner strax bakom. Från enastående fin statistik på hemmaplan, inte minst i den här Europacupen. Segrar över storheter som Bayern München, Benfica. Och senast över Krakow, Polen med 4-1. Prohaska får bollen nästan. Den tog kropp och kill hand om, och så spelar han till Prohaska som söker sig längre och längre åt vänster. Malmö stadion när det har spelats i 38 minuter och vi är inne i Rapport en liten stund och kan tala om att Malmö FF spelar precis jämnt här med Servin. Ja, spelar jämnt och har haft ett litet övertag. Och ska man tala om målchanser så har väl Malmö FF haft en genom Servin. Austria ännu ingen. Det är fullt här i 28-29 000 åskådare på Malmö stadion i 12 graders värme. En molnfri kväll och riktigt skön kväll. Och hittills en relativt hygglig fotbollsmatch. Framförallt är naturligtvis väldigt spännande. Det handlar om vem som ska gå till final och möta segraren i matchen Nottingham Köln, som också spelas lite sent ikväll. Henrik Jönsson. Ja, kan det bli hörna? Nej, säger linjemannen som är välplacerad, och jag tror han har rätt. Hela bollen ska över linjen, det var han säkert inte. Anders Ljungberg.
Ja, det är också en hel meter eller två par meter på Sarin som ligger där på och lurar precis som man ska göra på gränsen. Ja, vi märker nu att Malmö ändrar taktik lite grann. Man vågar gå fram mera nu och det måste man givetvis göra eftersom Austria gärna drar sig bakåt och låter Malmö komma helt enkelt. Malmö har ju också haft lite mer av spelet som vi får i Bengt. Vi får avvakta och se om man kan spela till sig några öppningar i försvarsmuren hos Austria. Man har koncentrerat 4-5 man som faktiskt står väldigt defensivt ställda i Austria. Ja, det står 0-0. Vad tror du om det står nu 0-0 eller i en halvtimme till? Det är väl inget lag som vill spela på 0-0 och chansa på förlängning? Nej, absolut inte. Det kan jag tänka mig. I så fall är det ju Austria eftersom de spelar på bortaplan här och normalt sett i de här cupsammanhangen som vi har sagt så är det hemmalaget som ska stå för underhållningen så att säga och spela mer offensivt. Malmö vill naturligtvis helst ha mål. Det vill vi båda inom den normala 90 minuterna. Men jag tycker inte det är mycket som tyder på att det kommer att falla något mål här. Än så länge. Ja, en fin utveckling vore naturligtvis att man med kunde göra ett mål i slutet av matchen. För ett FF-mål nu, det skulle betyda en... Ja, det skulle framförallt... Politisk offensiv. Ja, just det. Det skulle förändra matchbilden så att i och för sig det borde vara trevligt med ett mål nu för att få lite mer offensiv från andra laget. Alltså vinner Malmö med ett mål så går de vidare. Men blir det 1-1 så går Austria vidare. FF har frispark. Det är 2 minuter kvar av första halvlek. Ställningen 0-0. Staffan Tapper. Specialare. En skruvat inlägg. Ja, Kindvall missade andra gången, fick snedträff. Och det var Kent Jönsson som var enda där uppe på sköt. Som skjuter första gången och här ser ni hur Kindvall får en snedträff. Dropp och skill långboll till Roland Andersson ska nå den först. Men spelade inte bakåt till sin målvakt. Gasilic får ett inkast. Frispark. Ruff på Tommy Hansson i slutminuten av första halvlek. Domaren har börjat titta på sin klocka. Och här ska det alltså vara exakt där 45 minuter på och några sekunder till. Där är det slut på första halvlek. 0-0. Och ja, vad tycker du? Malmö har varit något bättre. Malmö har haft en del av spelet, men som sagt var det är mycket beroende på tasliga backar. Några direkta chanser har ju inte skapats som jag kunnat konstatera, men jag tycker att jag sett
märkt vissa tendenser på Malmö under sista kvarten framförallt. Att man vill komma fram och man vill framförallt ta sig ner på kortlinjen för att medelst inlägg bereda chanser för dem i mitten. Och det är bara att hoppas att man nu har fått upp farten här och att man andra halvlek kan trycka på än mera. För att Austria verkar faktiskt nästan vara nöjda med 0-0 i sitt spel. Man gör sig ingen brådska om man verkar lita på att hålla ställningarna bak helt enkelt. Ja. Vi har folk nere på plan. Nej, jag tror att Åke Brolin finns nere på innerplan beredd att göra en intervju med någon FF-ledare. Varsågod i så fall, Åke Brolin. Tack så mycket för det. Jag ska be att få lägga av med lurarna. Inte ledare, jag ska inte börja med ledare. Jag ska börja med Christer Kristensson som ju inte är ledare även om du är i Trelleborg numera. Är det svårare att sitta här? Du var ju med för 14 dagar. Ja, jag tycker det verkar rätt så lugnt. De har fått det grepp som fodras där. Så jag tror nu Skåne så idag faktiskt. Rycker i benen? Absolut, ja. Jag pratade med dig under förra Europacup-matchen här mot Wisla Krakow. Då spelade du inte heller. Är det värre nu? Nej, jag tycker MFF har ett bättre övertag idag än de hade förra gången. Det var ju någon slags psykologisk krigföring som fördes här i vissa tidningar, österrikiska sådana. De ville protestera mot att du inte var spelklar för MFF för 14 dagar sedan. Vad sa du om det? Nej, jag skrev ju papperna så jag var klar den 15 april på MFF och den matchen gick den hjälpte så det var ju marginal på 4 dagar. Så det där var bara skrämskott? Jag vet inte vad de menar med det. Har du samma intryck som jag att Oskar Wien här mer eller mindre går in för att satsa på en kontring? Jag har hört att både Bengt Grive och Ove Kinnvall har sagt det också. De satsar inte framåt? Nej, de spelar väl ganska defensivt, det tycker jag. Vad är ditt tips nu då så här i halvtid? Jag tror vi vinner mot 2-0. Det tror du? Ja, det gör det. Ja, det är bra. Tack så mycket. Till höger om mig så har jag en annan spelare som väl väldigt gärna vill vara med i Bosse Larsson. Är det svårt att sitta på bänken? Ja, det är ju betydligt svårt att sitta på bänken, i alla fall för närvarande skull. Vad säger de första halvlek? Jag tycker de har genomfört den här halvleken mycket bra. Jag tycker de har rätt så bra grepp på matchen. De har ju inte haft ett stort sett ett skott på mål. Kristor och jag pratade om det. Att österrikarna verkar inte satsa speciellt mycket framåt. Tror du de satsar på kontringar? De satsar ju 100% på kontringar. Och de vill inte heller släppa in dem mål. Så jag tror de kör också på Norrland så länge det går. Så du menar att de vill ha förlängning och straffas? Det verkar nästan stå på deras spel. De lever ju med två spjutspetsar. Det är ett kontringsspel. Skulle det gå så långt som till straffar, då är ju MFF något av favoriter, tycker du åtminstone jag. Erfarenheten talar för det. Det är klart, erfarenheten talar kanske. Det är alltid vänster med straffar och det kan gå hur som helst. Men jag hoppas inte det går så långt. När är du spelklar igen? Ja, jag räknar med att kunna vara klar kanske i augusti och september. Det tar nog lite tid, tror jag. Inget spel för den här säsongen? Jag tror inte det själv, men jag får prova. Christer trodde på 2-0 till Malmö. Vad tror du? Jag hoppas att vi vinner med 1-0, men det blir svårt i alla fall. Och här har vi nu den franske domaren som blåser till spel. Andra halvlek börjar där. Här får vi nu en av de här fasta situationerna som vi har pratat om. Det ska bli intressant att se. Det blir väl Staffan Tapper som slår den här. Och här har Malmö ett inövat system. Mycket folk i mitten, men de kanske tar hand om eventuella returer. Och förmodligen kan det bli en kort boll den här gången.
sportchef Anders Ljungberg. Ja! Ja! 1-0 för FF. Tommy Hansson och det är exakt 2 minuter in på andra halvlek. Anders Ljungberg. Bra frisparken, han ser ut för 3 mål. I förra matchen på Fåstad, vi ser den här. Tommy Hansson ser i mitten, han kommer rusande där. Och den, ja vad ska jag säga, 3 decimeter på stolpen. Tredje maskan uppifrån skulle jag tro. Mycket bra Kalle och Tommy Hansson framförallt får ett välavvägt frispark. Hastigast försvar gör den tabben att man, en av dem backar. Och därigenom kommer inte de två Malmö-spelarna Berlin och Hansson offside. Det var helt enkelt ett missförstånd som gjorde att Tommy fick stå så pass fri som han kom där. Det var en härlig öppning på andra halvlek och nu får matchen ett helt annat förlopp. Du tror alltså att det blir en österrikisk offensiv från början till slutet? Ja, man bör offensiv. Man måste naturligtvis nu för att kunna gå vidare också göra mål. Och det innebär att de måste flytta upp sina positioner och det kan bli en mer öppen match och inte så mycket ställningskrig man mot man som har varit hittills. Vi ser också på spelarna nu att man börjar röra sig ett lite snabbare tempo nu. Ja, jag får väl be om ursäkt när jag talade om FF och det avsaknat av min specialist. Det var den lilla spänstige Tommy Hansson. Nu har det blivit en härlig stämning på Malmö stadion. Men jag tror att det är överförsök just nu och de blåvita fanorna. Det är fantastiska på bortsidan här. Konstigt, jag borde ha blivit lugnare här, men jag känner mig ner alldeles skakad. Tycker du värre nu? Ja, givetvis blir de kommande 10-15 minuterna väldigt viktiga. Kan Malmö nu, när de ska satsa framåt, hålla stånd här en kvart framåt, så kommer man naturligtvis i ett psykologiskt övertag och kan börja själva gå fram igen. Spel. Tapper Magnus Andersson och Magnus får också inkastet där. Ja, här ser ni delar av den. Vi vet inte hur mycket folk som är här. Jo, där kommer publiksiffran upp. 25 239. Och det betyder att det är 27 000 här inne. Det är alltså inte publikrekord. Det har man med FF mot Helsingborg 1967. 28 400. Ett exempel på Malmös offside-taktik. Man är väldigt duktiga, man har ett bra samspel i sitt försvar så att man går upp på en linje och rusar upp och ställer där med fastliga spelaren offside. Och i fotbollsreglerna står att en spelare är offside om han är närmare motsidans mållinje än bollen i det ögonblick bollen spelas. Skalla. Är någon som hinner den? Får inkastet. Ser du med det här?
Borås. Vi ser det här en gång till. Och han är skallad i nacken. Ja, jag tror nästan han skallar ihop eller åtminstone får han axeln på motståndaren i bakhuvudet. Det ser lite otäckt ut. Igen. Det här händer alltså 7 minuter in på andra halvlek när 1-1 leder 1-0. Målgörare Tommy Hansson. Det är Sabin alltså som fick smällen och hjälps upp. Anders Ljungberg som ska lägga frisparken. Han som la den fram till Tommy Hansson när det gör mål på mitt. Hur långt är det här utanför? Ja, det är några meter, men han får samtidigt en bra smäll här, Magnus Andersson, av målvakten. Det kan ha påverkat nicken, men det var vackert att komma upp på den och få på huvudet. Och jag tycker att Malmö sätter verkligen exemplariskt nu. Man tillåter helt enkelt inte att komma upp. Samspel klappar bättre och bättre och det ser verkligen lovande ut nu naturligtvis. Målet har ju gjort att spelarna säkert har ett ännu större självförtroende just nu och orkar lite mera. En gratis chans för Servin. Här igen, det är österrikarnas nummer 4 på Kjell som gör den här stora missen. Man spelar tydligen med nerverna utanpå tröjorna just nu. Där är man inte van att proffsspelare gör sådana fatala misstag. Men vi måste då samtala i minnet att om österrikarna kvitterar här och gör 1-1 så är det de som har, de går alltså vidare på ett slutresultat 1-1. Men nu är det FF som har det ena benet in i finalen. I förra matchen i Wien så kastade Österrike in Franz Sach istället för Dax Bacher. Ja. Kan bli, jag tycker jag ser början på siffrorna 14 och 9. I så fall blir det precis samma byte som de gjorde i Wien. Offside. Där har vi nummer 14, Franz Sach. Det är alltså ett byte aktuellt. Ja, den är Sars en typisk anfallsspelare. Han lär vara målfarlig och vi såg innan han kom in skapade han faktiskt en farlighet nästan direkt. Givetvis och satsar också där framåt. Det är frispark den här gången i etapper. Som lägger alla frisparkar från höger, Ljungberg från vänster. Där ska det bli byte. Nummer 14, Franz Sach, ska in och avlösa nummer 9, Karl Dagsbacher. En lång boll. Achner eller till inhoppare
Isak. Suparits. Erlandsson blir Oskar Ljungberg. Har Magnus Andersson att spela men missar framspelningen. Roland Andersson bakåt. Vi har fått problem på mittfältet. Vi ser hur Staffan och Puskas och kompani växer mer och mer här och de tvingas ta till metoder som skapar en massa frisparkar för Malmö. Och det är bara bra som vi vet, de är farliga för det. Jag tycker vi ska passa på att ge mannen i bilden eloge också. Han har skött sig alldeles utmärkt hittills. Får ett bra samarbete med sina linjemän som verkligen är vaksamma här. Mig vetligen har inte varit några direkta feldomslut i matchen. Och det berömmet går alltså till tre fransmännen. Man heter det Bergwurz. Sara, tvåan och lagkapten. Kindvall. Ny frispark. Kindvall stängdes. Det är offside. Kvar. 14 minuter har gått av andra halvlek. 1-0 för FF. Ljungberg dribblar. Passningen för Brandt. Jasilić. Det är Möllers boll. Alltså, vi har gjort den ändringen sen Sack kom in här som är anfallsspelare att han spelar mer eller mindre höger ytter och man har därför nu tre man i anfallet mot ursprungliga två. Han har helt enkelt tagit bort en man från mittfältet och satt upp i kedjan. Och det har ju också gjort att Malmö hör de sista fem minuterna har fått en övervikt på mittfältet faktiskt. Så riktigt bra. Det är Tore Servin som får en smäll igen här. De går väldigt hårt åt honom. Han är irrationell och farlig också. Jag fick just ett besked här från Åke Berlin som har talat med läkaren att det var ingen fara med Servin efter den förra smällen. Men han har fått en kyss till här. Ja, jag tycker inte österrikarna spelar oschysst, jag tycker de spelar schysst, men de är... Ja, det har varit par morslösa tacklingar helt enkelt. Typ förra gången tog det Ervin blev skadad och den här, det är kanske lite åt orosta hållet, men i stora hela har ju matchen varit schysst, får man säga. Här ser vi när han fälls. Och där springer han och ser ju okej ut.
frisparken lägger Erlandsson. Och där är det ju. Det var Servin. Ja, det var en verklig chans. Det hade varit otroligt viktigt mål. Det är förvånansvärt hur bra både Tore Servin och Tommy Hansson tar för sig här. De är ju omringade av fyra man, men lyckas ändå få iväg det här. Mycket nära att det går in. Ja, när det blir så där trångt också så är det faktiskt en fördel att vara liten och nätt och kvick. Ja, det kan det vara många gånger. Skillnaden mellan lagen ligger väl närmast i att österrikarna i sitt samspel i försvaret. Man missförstår varann och har svårt att få iväg bollarna, medan Malmös försvar hela matchen har spelat mycket säkert. Man är jätteduktiga på att understödja varann framförallt och hjälpa varann i stora situationer. Magnus Andersson prövar ett distansskott och jag tror vi kan låta Åke Brolin hoppa in här. Han har läkaren i sig. Ja, Arne Lindberg, läkare MFF. Nu har du varit ute på banan två gånger här för Tore Servin. Har han fått mycket stryk? Ja, de går illa åt honom nu. Och det verkar som det kommer först efter de har fått sitt baklängesmål. Tar de till lite tjuvtrick. Andra gången var han alldeles klart nedsparkad bakifrån. Och jag frågar faktiskt om han hur mycket han tänker tillåta. Jag fick inte något svar, men vi får väl se starkt. Men det är ingen fara med honom? Nej, han verkar krya på sig. Och vi har inte råd att hålla skador nu också. Han håller distansen ut? Jag tror det. Tack Arne Lindberg, nu får du gå tillbaka till bänken igen. Tack, varsågod Bengt Liv igen. Tapper, men får inte inkastet. Det går över till paus. Servin. Forechecking. Bort till Sara. Robert. Långboll. Det är Roland Andersson, fin nick till mögel. Kent Jensen, precis, Erlandsson litar på Möller, skönt att se, såg nervöst ut, men spelarna var inte det minsta nervösa, de visste precis vad de hade varandra på bollen. Ja, man är förvånansvärt kalla i Malmös bakre försvar här då. Till backarna som vi var berömt tidigare ska vi väl lägga Kent Jensen här som gör ett jättearbete, det är ofta han som bryter bollbanan. Titta på Servin, så fint. Det var lite för optimistisk. Det ser lugnt ut på bänken också. Bosse Larsson, Houghton, Egon Jönsson. Prohaska,
Austria-bänken. 22 minuter har gått av andra halvlek. 1-0 genom Tommy Hansson efter 2 minuter in på andra halvlek. Som två bålgetingar och svärmar runt omkring Servin och Tommy Hansson. Han gör ett arbete här och nu är Malmös mittfält gå upp och stötta dem på ett annat vis än i början på matchen. Det ser bra ut. Matchen har ju fått en lite annat händelseförlopp nu. Det är mer öppet spel och tempot har drivits upp på båda håll också. Men det är Malmö som står på något mål. Finessarna i matchen hittills. Roy Andersson. Ja, fint han fick precis ut med linjen. Offside tyvärr på Kina. Andersson. Tommy Hansson har Servin när den bollen är för lång. Tyvärr. Servin fanns i mitten. Malmö gör ett jättejobb här på mittfältet. Vi ser hur väl man kompletterar varandra. Den ena överspelar så hinnas den annan fram. Och Magnus Andersson har nu kommit igång riktigt ordentligt på sin högra kant och skapat den ena farligheten efter den andra. Fint kast. Servin framspelad av Tapper. Robert Sara och så blir det Erlandsson och så finns det Ljungberg till hans och Erlandsson igen och Kindvall. Roy Andersson, Erlandsson och bakåt till Möller. Bra boll från Tapper och fint växelspel, Servin Magnus Andersson. Fält. Kan det bli kul? Och det blir det. Nummer 3. Som är Erik Obermeier. Vi ser situationen här. Vad fint växelspel mellan Servin och Magnus Andersson. Först uppspelat av Tapper. Det är härligt att se Malmö här. Man nöjer sig inte med att bara leda med 1-0 utan man går fram i fräscha attacker. Man är faktiskt klassen starkare än Austria på mitten här och det är mittfältsmännen som stöttar upp Hansson.
Tervin som gör att Malmö har ett klart grepp på matchen just nu, så det ser väldigt bra ut. Nu har vi en frispark här som Malmö har en mycket väl intränad variant på. Man har två skyttar här nu. Puskas Ljungberg eller Roy Andersson som är den verkliga kanonskytten, och vi får hoppas att inte Oskar känner till Roy här nu. Det blev en liknande sak som i förra matchen mot Wisla. Skillnaden var att målvakten höll bollen den här gången tyvärr, annars hade Malmö killar framme på retur. Och där missar Proposil i nervositeten. Harit som driver bollen och gör det för långt. Spandelen fått Sach, inhopparen. Och det är offside på Sach. Ja, så jag försöker givetvis som vi ser här med bollar komma fram. Vi ser annars skillnaden. Austria spelarna spelar alldeles för individuellt. Man dribblar kanske en och två, tre man. Man vinner ingen mark. Till skillnad från Malmö som har ett absolut bättre lagspel. Man tar sig fram med den korta passningen istället. Lite fribrottning av Kinnvall. Roland får hjälp av Fuskas som spelar 40 meter bakåt till Möller. Det går några sekunder. Det är alltså mycket kvar. Det har spelats nu 30 minuter av andra halvlek. En kvart kvar av matchen är efter Fleder 1-0. Andersson. Bra av Tommy Hansson och Servin får hörna. Ja, det är väldigt få hörner. Nu har det 1-5 från höger, Magnus Andersson. Kinnvall nickar. Så kommer Erlandsson sedan Puskas hade brytit. Och så kommer Kinnvall och Erlandsson. Spelar verkligt bra här. Som vi sa i första halvlek, samspelet mellan Kinnvall och Ellan som går ju mycket bra. Man tar sig fram verkligt fint på kanten här nu. Emil Spol. Han har bra blick för spelet. Kommer alltid ut i rätt ögonblick. Han har väldigt känsla för det, Janne. Han uppträder just som en gammaldags centerhall kan man säga. Han täcker upp väldigt bra de få bollar som går igenom bakre försvaret. Det blåser offside, va? Vi ser tydligt nu hur Austria spelare börjar bli mer och mer irriterade. Man kommenterar domslut och man vinkar åt linjemannen här att det är helt fel. Och tendensen i matchen är ju nu att Malmö helt behärskar händelserna. Det är Malmö som är kallast och det är Malmö som vågar sig på de mesta sakerna. Austrias spel har mer eller mindre gått i baklås igen. Ja, det ser väldigt lugnt ut där på läktaren. Vi kan inte se det. Servin
serverad en boll. Spelar Magnus Andersson. Nej. Kunde ha varit spiken i kistan där, men tyvärr, Magnus skjuter bra. Han kommer ut lite för långt till höger som vi ser här, men här gör ju Tore Servin ett jättejobb i förarbetet igen. Bollen blir lite för långt ut. Men skottet är bra och det är med största möda som målvakten tippar den. Den är ju inte mer än max halvmetern utanför här. Det var ytterst nära. Servin har kastat bort benskydden och rullat ner strumporna. Alla Kurre Hamrin på sin tid. Sack lägger den. Nej, det var Vesilic. Donna Hansson på spilspark. Nej då, han spelar, säger domaren eftersom Staffan Tapper är vid bollen. En fin crossboll till Kinnvall. Ja. Bra gjort gärna för Servin att kunna nicka den bollen. Jönsson, bra nedtagning på bröstet av Tapper och framspelningen också utmärkt. Och Servin! Det var en liten chans där, han har förmodligen fått kramp nu här också. Han, som alla vet, springer väldigt mycket och han var trött där och försökte filma till sin straff som det heter. Det ser sympatiskt ut när målvakten går fram och hjälper Servin. Ja, det där är någonting som du känner till, Ove. Jag minns det när du hade sprungit för trött och åkte på kramp lite då. Ja, det händer. Planen idag är väldigt bra, men utskicket är något mjukt och med den enorma löpningsnäsen till Servin. Förståeligt att han drabbas av kramp helt enkelt. Vad synd, han tappade den bollen. Servin har sådana problem nu så han tvingas lägga sig ner igen. Och frågan är väl om inte Malmö kastar in en ersättare här nu. Ja. Det blir nummer 13, Tommy Andersson, som kommer att kliva in här på Torets plats. Och det är offside på Servin när han slog till sin sista boll. Och publiken reser sig här och hyllar Tore Servin. Han har gjort en förnämlig insats. Nummer 13, Tom Andersson, kommer in. Det gjorde han också i Wien. En spelare som på sätt och vis påminner om Servin. Liten och kvick. Kanske inte lika stark i närkamper, men han är väldigt snabb och där är han i sin första boll. Tom Andersson igen. Där ska han få frispark. Oskar spelar naturliga problem och är delvis trötta, men är även nerver i spelet här nu. Det verkar faktiskt på sina håll som de redan har börjat resignera. Kan det vara sant? Nej. Det är 8 minuter kvar. Det bör de inte göra, men Malmö har helt enkelt satt sin prägel på matchen här på slutet. Dominerar duellerna man mot man.
lite för snålt. Rojaska. Och Möller. Tiden går, men den går ju väldigt långsamt ikväll. Där är Vossa. Man hör tydligt publiken hålla andan här när Austria kommer fram. Det ligger mycket närmare i luften. När det är 7 minuter kvar alltså, så är det Malmö FF som är i final i ställningen 1-0. Men går österrikarna in en boll i slutet här och det blir 1-1, så är det Austria som går. Bra, Roland Andersson. Offside på 2 man. FF spelar fortfarande lugnt och väldigt bra, men jag tycker inte de har haft tur. Det skulle nog varit 2-0. Ja, så du och skulle nog feta känslor. Ja, skulle något lag ha haft ytterligare något mål så är det Malmö. Det här är Malmös match. Och nu är det tyvärr svårt, som du säger, att ett mål för Austria betyder avancemang här, men det vore verkligen orättvist. Austria satsar nu sina sista krafter på lite kontrastöter. Före min 2 och det är Österrikes hörna, deras tredje. Tarit ska lägga den från vänster. Och då är det 5 minuter kvar. Tarit ser det bollen med hörna från vänster alltså. Låg hörna och en ny hörna. Nollan i 4 matcher i följd, alltså man efter senaste 4 matcherna har Möller hållit nollan och gör det så här långt in i den 5:e matchen. Och tyvärr uppstod lite gurgel här, det beror på att Austria känner sig lite förfördelade. Det är faktiskt en Austria-spelare som sparkar mot bollen som Janne Möller håller som orsakar det här disputet. Harits på språng, Roy Andersson är med och det är han som bryter. Tommy Hansson. Tommy Hansson! Och det är blåst. Linjemannen gör domaren uppmärksam på att Tommy Hansson lär använda armbågen där vid den här duellen. Det döms frispark. Ja. 3 minuter kvar. Bollen går inte dö, utan Tom Andersson kan ta den. Och stoppas och får frispark. Thank you.
2 minuter kvar. Puskas. Jag tycker också i all upphetsningen ska notera här att Malmö definitivt inte bara drar sig tillbaka för att försvara sin 1-0 ledning här. Sen tvärt emot, man fortsätter att anfalla och har fortfarande 2 man på topp och 4 på mitten som går fram. Ja, tänk på det här ska kunna betyda för svensk fotboll överhuvudtaget då, om det går vägen här. Här är naturligtvis svensk fotboll ett fint anseende i Europa. Just den här cupen som räknas mest av alltihopa. Och inte minst för Malmö som klubb betyder den en hel del i ekonomi och inte minst. Det är inte blåst. Nej! Det är synd här. Han skulle spelat bakåt naturligtvis. Tommy Hansson står helt fri i mitten.